Hej och välkommen till veckans avsnitt av From the Ground Up, där vi den här veckan ska på en liten resa söderut till mitt kära Skåne. Eller rätt sagt, jag är redan här, men ni får hänga med. Vi ska nämligen laga det som borde vara regionens eller landskapets landskapsrätt, nämligen äggakakan. Och detta är alltså det essentiella receptet. Det är detta som gäller. Och vi börjar med att ta fram våra ingredienser som består av ägg, hemmaodlad gräslök, lite mjölk och mjöl, muskot som är mycket viktigt för att det här ska göras på korrekt sätt, och även salt och peppar kommer vi ha. Och så har vi även lite fint stekfläsk där, eller sidfläsk beroende på vad ni vill kalla det. Och vi börjar med det första steget som är väldigt lätt här, och det är helt enkelt att kombinera mjölken med mjölet. Och detta ska göras innan, ganska långt innan helst, ni lagar själva äggakakan. Och det är minst en halvtimme innan skulle jag rekommendera. Men ni kan göra det på morgonen om ni ska servera det på kvällen. Eller veckan innan, året innan. Eller ni kan egentligen ha en sån här bara ståendes i kylen redo för montering sen. För vem vill inte äta äggakaka hela tiden? Det är så himla gott. Det här är nog en av mina absoluta favoritsaker att äta i hela världen. Och börja med att sila ner mjölet, som förvisso var lite onödigt när jag tänker efter. Och vispa ihop det med mjölken. Och det är alltså endast de här två ingredienserna i detta skedet. Vi ska bara kombinera mjölken och mjölet för att det ska liksom stå och svälla till sig under dagen här innan vi gör själva äggakakan. Och det är mycket viktigt det här. Så ställ det åt sidan i ungefär minst 30 minuter står du där. Så gör det. Och medan vi väntar på det kan vi efter ungefär en kvart, för det här tar ju en liten stund också, steka vårt fläsk. Och det gör vi i samma panna som vi sen ska laga äggakakan i. Och det är väldigt viktigt att det är en bra gjutjärnspanna. Det är, det går inte att laga i någonting annat skulle jag säga. Och varför skulle ni göra det? Det här blir bättre. Stek den till, det här är lite upp till er själva. Men jag vill gärna kunna dela mina utan att det spricker. Så inte krispigt, men bra stekyta ska ni ha på detta. Och det är viktigt att ni bevarar fettet här också. För att det ska vi ha i själva smeten sen. Vad fint det är med bacon i en panna. Så vill jag ha dem när de är helt perfekta för mig, så att säga. Så jag har plattan och ställ det åt sidan. Flytta gärna ert stekfläsk till en bit papper eller något där de kan få rinna av. Men bevara som sagt fettet i pannan. Efter 30 minuter så kan ni salta blandningen som ni gjorde innan. Och här ser ni att det är mitt speciella kryddsalt jag använder, men det är helt valfritt. Ta sedan ett ägg i taget, och det här är mycket viktigt. Ett ägg i taget och vispa i tills det är färdigvispat. Fråga mig inte varför man gör det här, men det blir bättre. Så vispa i dem, och till det här receptet är det ungefär 2,5 deciliter mjölk, 3,5 deciliter mjöl, och det är till en person detta. Jag skulle egentligen säga att till en person ska man ha 5 ägg, men jag gjorde det lite mer, lite mer användarvänligt och inte lika brutalt för er icke-skåningar. Men 5 ägg, en person egentligen. Jag anpassar mig lite till resten av Sverige här. Peppra sen när du är klar med äggvispandet, och riv i muskoten. Och det här är också efter smak. Det är viktigt att det är muskot i. Det måste det vara. Men hur mycket är helt upp till dig faktiskt. Jag gillar rikligt, för jag gillar muskot. Ta bara inte för mycket, för det är giftigt. Äter en vuxen person en hel muskot så är det livsfarligt. Så det ska vara hallucinogent på vägen. Men det dör, så gör det inte. Vispa sen i alla kryddor. Eller kryddor och kryddor. Salt, peppar och muskot. Ja, det är förvisso kryddor. Så vispa i dem innan du tar undan vispen, och sen inkorporerar vi fettet. Och det här var anledningen till att vi flyttade den från plattan också, för att det inte ska vara jättevarmt, annars koagulerar äggen, eller det finns risk för det. Så blanda i det, sätt på plattan på max,
Vänta en stund så att den blir varm och sen häller du i själva smeten. Och här kommer vi till nästa viktiga teknikgrej. Vänta 30 sekunder i början och sen börjar du att liksom skrapa botten så att det hela tiden rinner ner icke-gräddad smet under, så det blir liksom lager. Den här ska vara i flakes. Och här i början kan ni vara rätt brutala, ta kanterna, ta allting. För den, det här är en del av texturen som är jätteviktigt för att uppleva en skånsk äggkaka på exakt rätt sätt. Den måste ha lager av flakig, vad heter det, flikig på svenska. Så vänta lite och ja, gör detta tills du känner dig nöjd. Och den ska vara lös när du serverar den, precis på toppen. Inte rå, men lös. Krämig på toppen ska den vara. Och det är väldigt viktigt att du efter ett tag slutar och bända ner mer smet för att den ska få en bra botten som ska vara inte krispig men rejält. Ja, rejält. Det ska vara en bra yta på botten. När ni känner att den nästan är klar, och det är svårt att avgöra när den nästan är klar, kan ni lösgöra botten och klippa över gräslök. För det går snabbt här på slutet. Den blir överkukt, eller vad man ska säga, på en halv minut på slutet, om du inte är försiktig. För den ska vara lös, men inte rå. Och det är svårt att få till det där. Så öva mycket, och det vill ni gärna göra, för det är skitgott. Så att ni lär vilja äta det här hela tiden. Sen när ni ska servera det så brukar man, om man har en större panna och fler personer, så brukar man ta en fjärdedel var i början och sen en fjärdedel var. Ja, i slutet har alla ätit en hel panna ändå. Men nu bände jag ner, dolde mitt misstag med lite stekfläsk. Och nu får ni se mig äta det. För att jag ska visa att ja, men det här går att äta. Jag tar en härlig pilsner till som är klassiskt tillbehör, eller klassiskt och klassiskt. Man ska ha en ljus lager när man ska äta en äggkaka. Och här kan jag fråga er också. Är det någon annan regional rätt eller national rätt som ni vill att jag ska ta mig an? Testa på. Det här är ju Skåne och jag bor i Skåne och är skåning. Så att därför valde jag äggkakan. Men om ni känner att det är någonting ni vill att jag tar mig an, så skriv det i kommentarerna. Det hade varit jättetrevligt om ni ger mig lite inspiration där. Nästa vecka i Malmöfestivalens ära, som faktiskt pågår just nu, så ska vi göra langos. Och det kommer ju från Ungern som bekant. Jag vet inte om det är deras nationalrätt, men nästan. Och här skålar vi och tackar för oss. Tack för att ni tittar. Ni får gärna gilla, dela, kommentera. Släng in en prenumeration på mig också. Gillningarna hjälper jättemycket för YouTubes algoritmer, så gör jättegärna det några extra gånger om det funkar så, jag vet inte. På återseende!